Den här filmen kommer att ta upp en jämviktskonstant som kallas för baskonstanten. Baskonstanten, ja, då kan man nästan höra direkt att det här måste ha att göra med en bas. Och det har det. Om vi tänker på en svag bas. Vi har ju tittat på syrakonstanten tidigare och på vattnets jonprodukt. Här handlar det om baskonstanten, alltså det handlar om en svag bas. Om vi tänker oss att en svag bas protolys i vatten så skulle det se ut så här. Vi har den svaga basen plus vatten. Det här är en jämviktsreaktion så vi har jämviktspilarna där. Den svaga basen tar upp en proton vilket gör att vi får dess korresponderande syra. Och kvar av vattenmolekyler får vi en hydroxidjon. Ställer vi nu upp baskonstanten på samma sätt som alla jämviktskonstanter så får vi att jämviktskonstanten för den här reaktionen är koncentrationen av den korresponderande syran, alltså koncentrationen av produkterna gånger varandra, delat med koncentrationen av reaktanterna gånger varandra. Och precis som när det gäller vattnets jonprodukt och när det gäller syrakonstanten så kan vi tänka som så att det finns så mycket mer vattenmolekyler än vad det finns av de här andra partiklarna och de här bildade partiklarna. Det är många vattenmolekyler som inte reagerar. Det betyder att vi har en mycket större koncentration vattenmolekyler än de här. Och dessutom kan vi anse att koncentrationen av vattenmolekyler är konstant i alla de här basiska sura lösningarna. Eftersom det är så få andel av baser eller syror som protolyseras när det är svaga syrobaser. Så vi bakar in vattenmolekylen i jämviktskonstanten. Precis som vi har gjort när det gäller vattnets jonprodukt och när det gäller syrakonstanten. Så gör vi precis samma sak när det gäller baskonstanten. Och då får vi det här uttrycket. Då vi kallar jämviktskonstanten med inbakad vattenkoncentration för KB. Alltså, baskonstanten är koncentrationen av produkterna delat med koncentrationen av bas innan jämviktsreaktion, eller vid jämvikt, förlåt jag sa fel. Precis som vid vattnets jonprodukt och som vid syrakonstanten så kan man också logaritmera den här negativ logaritmen för KB. Den blir precis då som i de andra fallen. Så tar vi den negativa logaritmen för baskonstanten så får vi, här ska det stå PKB, minus logaritmen för KB, då får vi PKB.